snö av Linnea Karlsson. Uppläst av Evelina Tillander för Gogon Magasin. Snön singlade ner på marken. Det var första snön för året, 3012. En liten flicka trotsade alla uppmaningar om att hålla sig inomhus nu när temperaturen var så låg som -5 grader. Hon dansade runt i snön och försökte fånga snöflingorna på tungan. Dansandet gjorde att hon höll sig varm trots att hon inte hade kläder för den extremt låga temperaturen. Ingen hade kläder för en temperatur under 5 grader. Det var knappt att folk hade kläder för ens 5 grader eftersom det sällan blev så kallt, och om det nu blev så kallt så var det ingen som gick utanför dörren. Behövde man ta sig någonstans kunde man ta Underground Expressen, ett litet fordon som uppfunnits under sena 2000-talet. Underground Expressen fanns i alla källare och färdades i tunnlar under marken. Det perfekta färdsättet. Den lilla flickan dansade längre och längre bort från samhället. Det var första gången hon såg snö. Hon älskade det redan. Det hade inte snöat sedan år 2623. Och ingen förstod varför det hade börjat nu. De små tiljorna i Tiljedalen vaknade till liv. Drottningen var den som vaknade först, som vanligt. Hon sträckte på sig. Efter att ha legat i djupt vala i nästan 900 år så var man ganska stel, så det tog en stund innan hon var mjuk och smidig igen. Hon knyckte på nacken och steg ut på sin balkong. Till sin lycka såg hon att hela Tiljedalen var på väg att vakna. Hon tryckte en av sina långa, vassa klor mot sin arm för att se ifall det var en dröm. Det var det inte. Trots glädjen över att hennes värld höll på att vakna till liv så kunde hon inte bli kvitt den oroande känslan. Dessa dvalor hade skett förut. Men den längsta hade varit i 40 år, aldrig så länge som 900 år. Drottningen suckade och tänkte för ett ögonblick tillbaka på den gamla tiden. Den goda tiden. När dvalorna varit regelbundna och när deras värld varit skinande och levande i långa perioder. Inte som nu när världen bara var tunt vit och utanför syntes det stora andra igenom. Det var otryggt och drottningen visste av erfarenhet att det var när världen såg ut som nu som hon aldrig överlevde länge. Hon hade till och med hört talas om världen som gick under istället för att hamna i dvala på grund av det. Nedanför hennes balkong kunde hon höra sitt folk jubla över att äntligen få vakna. Familjer och vänner som hälsade på varandra och återförenades. Tiljarnas lycka var obeskrivlig vid varje uppvaknande, men nu var det extra stor glädje. Det var ingen som trott att de någonsin skulle få vakna och gå ut igen. Drottningen gick in i sitt slott. Hon möttes av sina 28 barn och sina 3 makar. Hon log lyckligt mot dem och tvingade bort oron för ett tag. Den lilla flickan slog sig andfått ned på en sten. Hennes kinder var rosiga och hennes blonda, lockiga hår hade massor med små vita snöflingor i sig. Hon ruskade på huvudet och drog handen genom håret. Hon tittade upp mot himlen men lyckades inte se den för all snö. Återigen räckte hon ut tungan för att fånga ett par snöflingor på tungan. Det var något speciellt med det. Hon gillade känslan. Efter att ha återförenats med sin familj så kände drottningen bara en ännu starkare oro. Hon kände på sig att något var fel, så hon gick till vice Vessla. Han var klok och han visste nog vad hon skulle göra. Vice Vessla stod utanför sin dörr och tittade upp mot den tunna himlen. Han stod lutad mot sin käpp och skakade uppgivet på huvudet då och då. Drottningen kände hur hoppet försvann. Hennes värld var förlorad. Hon kände det på sig. Vice Vessla vände sig mot henne och bugade. Hon gav honom tillåtelse att stå igen innan han ens kommit ner på marken. Säg mig, vad är det som händer? Frågade drottningen. Vice Vessla kisade mot henne. Gudarna är arga på dem som lever i det stora andra, började han. De har bestämt sig för att förgöra och förstöra deras värld. Det är därför de har väckt våra världar igen. De skickar ner oss till det stora andra för alltid. Drottningen drog efter andan. Detta betyder att de skulle leva för alltid. Få välja själva när deras egna dvalor skulle ske. De skulle inte behöva anpassa sig efter världen.
Men varför hade hon en så obehaglig känsla? Vice Vessla såg på henne att något var fel. Jag tror att många världar kommer gå under. Vi vet inte vad de i det stora andra har skapat för nya saker under dessa 900 år vi legat i dvala, sa han. I samma ögonblick som han sa detta började det droppa från himlen. Drottningen tittade upp men såg inget. Men både hon och Vice Vessla förstod att de var nära en värmekälla. För nära. Drottningen vände och sprang mot slottet. Om världen bestämde sig för att gå under så ville hon vara tillsammans med sina barn och makar in det sista. De andra tillgärna verkade tänka på samma sätt. Ju mer himlen började bli till vatten, desto större blev paniken hos alla. Tillgärna kämpade för att hitta hem till sina hus, till sina nära och kära. Deras korta, lyckliga firande över uppvaknandet blev brutalt avbrutet. Drottningen vände sig om innan hon rusade in i slottet. Hon kastade en sista blick över sitt folk. Flickan lyckades till sin stora förtjusning fånga en enormt stor snöflinga. Den smälte sakta på tungan och hon kunde känna hur den blev till vatten. Hon stängde munnen och svalde. Sedan reste hon sig upp för att gå hem. Det började bli riktigt kallt. En rusning spred sig genom hennes kropp. Hon tittade sig omkring men såg ingenting. Hennes spår hon hade lämnat efter sig var igensnöade och snön yrde överallt. Så gjorde det omöjligt för henne att se vart hon skulle gå för att komma hem. Koncentrerat tog hon några djupa andetag för att hålla sig lugn och tränga undan paniken. Sedan började hon gå åt det håll hon trodde hon hade kommit ifrån. En timme senare hade hon fortfarande inte kommit hem. Hennes läppar var blå och både fingrar och tår hade börjat tappa färg. Flickans tårar hade frusit till is på hennes kinder. Då och då försökte hon ropa på hjälp, men hon visste redan att ingen skulle komma till henne. Det var ingen människa som ville ge sig ut och leta efter en liten flicka. Snö av Linnea Karlsson, uppläst av Evelina Talander och redigerat av Jim Moberg för Gogon Magasin. Tidningen och podcast kan hittas på Gogons hemsida gogonmagasin.blogspot.se. Denna podcast är även tillgänglig på vår YouTube-kanal och via iTunes. Där hittar du också våra föregående avsnitt. Genom att följa oss på vår Facebook-sida får du ny information om våra uppkommande nummer och podcast. Där kan du också läsa mer om hur du skickar in dina verk inom skräck, fantasy och science fiction. Vi tar emot alla noveller på under 10 000 ord. Missa inte vårt nästa Halloween-nummer som släpps på Allhelgonas afton. Tills dess ber jag er farväl.